Matsnack med Challe och Amanda, podden där vi läser upp era brev som ni har skickat in och pratar om era funderingar och tankar och kanske lite delar med oss av våra egna historier, eller va? Mm, och ge våra jättebra åsikter också. Mm, jättebra råd och åsikter. Och idag kommer det handla om att börja högstadie och rädslan över det och att få nya vänner. Låter det bekant, Amanda? No, absolut. Jag tror att det nog låter bekant liksom för alla som har varit på högstadie någon gång. Så här låter funderingen. Jag är en flicka på årskurs 5. Jag tycker om att rita och vara med kompisar. Jag har en fråga. Jag är rädd att när jag ska till högstadiet så hittar jag inga nya vänner. Jag är jättedålig på att få nya vänner. Största delen av mina vänner är yngre eller äldre än jag. Hur kan jag få nya vänner? Min första tanke är ju att man känner ju så igen sig i det här. Att jag har ju själv tänkt helt likadant när jag någon gång har börjat högstadiet. Och sen kanske andra tanken är att jag funderar att varför hon tycker att hon är dålig på att få nya vänner. Vi har ju inte fått jättemycket information att... Nej, och helt tydligt liksom har hon ju nog, för att hon säger att hon tycker om att rita och att vara med kompisar, så hon har helt tydligt vänner. Och det är kanske just det där att få nya vänner som är liksom den där utmaningen. Men de vännerna har ju också någon gång varit nya. Så inte kan hon ju då vara, nu bara ifrågasätta henne genast. Men alltså kanske hon bara tror att hon är dålig på att få nya vänner. Kanske det handlar mer om att hon är rädd för att, alltså för det är ju en jätteskrämmande situation att måste liksom vara öppen och sådär. Mm. Att kanske det mer handlar om det att hon inte liksom, att det känns kanske lite obekvämt eller sådär att inte ha tryggheten av de där gamla vännerna. Att jag antar nu att hon kanske inte har de där samma gamla vännerna där på högstadiet. Att hon upplever i alla fall att hon borde nu försöka få liksom nya vänner också. Men det här är också en orsak varför jag valde att ta det här brevet, för att det som du sa, att man känner igen sig själv jättebra. Det är ganska många år sedan jag gick till 7:an, om vi säger som så. Men jag kommer ihåg den där känslan, och att det var liksom jätte... på något sätt sådär en blandning av spännande och skrämmande, så att jag skulle säga sådär både blandning av goda och inte så goda tankar och känslor, men också sådär att det här är ju liksom någonting som säkert varendaste en går igenom när de far från 6:an till 7:an. Yep. Och det är liksom, jag skulle vilja säga att det är en jättestor förändring. Det är en stor förändring, men den är kanske inte ändå liksom så stor som man bygger upp det i sitt huvud, tänker jag. Ja, jag tror att grejen är att det är kanske en av de första så där på riktigt stora förändringarna i ens liv. Att såklart har man nu farit från dagis till lågstadie och så där, men det är ändå en ganska sån där naturlig så där övergång. Mm. Men på något sätt 6:an till 7:an känns så stort, för att då blir liksom skolan blir lite annorlunda, att det är ju inte samma klass hela tiden, utan man har liksom en klass, men sen har man lite olika timmar och det liksom delas upp mera, och det är kanske till och med en ny byggnad och liksom nya lärare, och att man, det är ju nog liksom jätteannorlunda. Men jag tänkte säga här tidigare det, att det som är liksom lite roligt i det här, att jag känner att det här är liksom ett fenomen som på ett sätt aldrig far bort ur ens liv, att liksom ännu i denna dag, fast det är också ganska många år sedan jag har farit till 7:an, så nu känner jag liksom igen det här problemet så att säga. Liksom ännu nu i livet, att om man börjar ett nytt jobb eller... Var det skrämmande att komma på jobb i det? Alltså, såklart det. Om man inte liksom känner någon, såklart man är liksom orolig över att får man... Att vad om de inte tycker om mig, eller vad om jag inte tycker om dem? Eller liksom, vad om jag inte kommer överens? Eller liksom också när man får till universitet eller får till andra skolor. Så alltid har man ju tänkt på att vad om liksom jag inte kommer överens? Eller vad om de redan har alla vänner? Vad om ingen har behov av en ny vän? Så egentligen, den där känslan går aldrig bort. Och det här är inte alltså en dålig sak alls. Jag tycker inte egentligen att det är det. Nej. Det är ju mer som sådär att man känner sådär liksom, oj, att det... Eller man måste kanske försöka fundera på det mer, så att oj, vad spännande att jag får liksom träffa nya människor. Jag får, för att varje gång du träffar nya kompisar, så jag i alla fall tycker att man liksom, man lär sig också någonting om sig själv. Exakt, jag tror att hur den här liksom flickan skulle behöva konkreta exempel på hur man liksom går till väga liksom helt i praktiken. Liksom. Mm. Nå, vad har du för egna erfarenheter? Okej, vad har jag för egna erfarenheter? Kan du göra en transition först så vi kan klippa sen? Du har också flyttat jättemycket. När jag var på 5:an, så till 6:an så flyttade jag till Kokkola från Helsingfors, eller till Karleby, till Österbotten. Och då fick jag ju liksom en helt nya människor.
Och dessutom bytte jag språk, för att jag hade alltid helsingborgska på svenska och sen skulle jag börja på finska. Och jag kunde finska, men jag hade aldrig gått i skolan på finska. Och sen från Kaleby så sen flyttade jag till Georgien, till ett annat land. Och sen gick jag i en internationell skola, sjuan, så liksom första året av högstadiet i princip, på engelska. Då. Och då var det igen helt nya människor. Så jag har liksom nog jättemycket haft det här problem eller liksom måste ha jättemycket förändring. Men jag måste säga att jag har nog liksom alla de här olika förändringar, liksom, alltid när jag har måste byta skola så har jag ändå alltid fått vänner från de nya skolorna. Hur? No, alltså för grejen är att jag som person, speciellt som yngre, så jag var inte liksom jätteorolig över det där att få liksom vänner, för att jag tycker jättemycket om att vara med människor. Och jag tyckte alltid att det var jättespännande att liksom få lära känna nya människor. Så jag tror att jag har kanske på det sättet alltid haft liksom lättare för det, för att jag har inte varit, eller att jag har inte liksom tänkt jättemycket på det att vad ingen tycker om mig, utan jag har mer tänkt på det att oj vitsi vad kiva att träffa nya människor som jag kanske potentiellt kommer att tycka om. Att kanske jag bara har haft en sån där attityd av att nej men såklart jag får liksom kompisar. Att fast jag har varit jätteorolig, jag har kanske varit mer orolig över det att vad mina gamla kompisar inte kommer mer att komma ihåg mig. Eller vad sen om jag aldrig kommer att ha dem mer när jag kommer någon gång tillbaka till Finland. För sen efter den här sjuan i Jörgen så får jag tillbaka till Finland igen till åttan liksom. Till Helsingfors eller till Kalby? Till Helsingfors med de här mina lågstadiekompisar. Så då var jag ju jätteorolig, alltså de som jag hade varit på samma klass med sen trean. Ja. Så då var jag ju såklart jätteorolig att men att nu har jag varit redan 2 år borta och de kommer ju alla ha helt nya liksom kompisar. Eller de kommer att ha nya bästisar och nya allting. Ja, tänk på hur mycket som liksom hinner förändras under den tiden. Exakt, det var jag alltid har gjort. Typ det att när jag har kommit till en ny situation så sen har jag tittat att okej, vem annan verkar också lite ensam kanske, eller vem annan verkar som att de har behov för nu att någon att prata med. Ja, och sen har jag borttappar kanske. Exakt, eller den som kanske har varit ensam, att jag har inte liksom försökt nu fara dit i mitten av liksom hela, ja, alla, utan jag har mer försökt liksom säga att okej, vem är lite sådär, inte kanske ser ut att den har jättemycket att göra just nu, och sen har jag farit till den och fråga hej, att vill du fast visa till mig att var vilken bok läser vi ifrån, eller, eller om den har haft någonting som jag har typ känt igen med en band t-skjorta som jag också gillar, som att hej, jag tycker att gillar jättemycket det där bandet, att har du varit på deras keikka, eller liksom något sådär konkret att försöka liksom få en kontakt med en person. Yep. Och sen när det börjar rulla på och man börjar prata och sen märker man ju ganska snabbt att okej, att är den här personen intresserad eller inte, så sen har man kunnat liksom via det sen få andra kompisar, för att den personen är ju från den där klassen och är från det där stället, så den har ju antagligen känt flera människor. Och alltså alltid har det nog sen gått så att bara man har lärt känna en, så har det sen på något sätt ganska naturligt liksom rullat på. Sen visar den människan till nya människor och sådär. Exakt. Ett liksom konkret kanske tips att göra är att fara dit och kolla först. Att till exempel, och det är inte något som man behöver göra ensam, att till exempel om hon som har skickat in brevet har kompisar som är då äldre och som går redan i det där högstadiet, så kanske man kan be att hej, att skulle vi kunna träffas efter någon skoldag, att skulle du kunna liksom lite visa runt, kanske man inte får gå in i skolan, men i alla fall så där på gården visa att hur ser det ut, och då liksom på något sätt tänker jag att man inte bygger den där hemska scenarion i huvudet där den där högstadiet är liksom typ ett fängelse, för det är det ju inte. Och, ja, och kanske också det att jag är liksom en sommestalker. Alltså att jag älskar... Du är? Ja, alltså jag älskar... Alltså ingen kan stalka på somme som Amanda. Nej, men alltså jag förstår jättemycket detektiv. Det där att om den där rädslan handlar om det att man inte vet... Man vet inte vem de där människorna är, man känner inte någon och man vet inte hur man ska liksom göra för att bli nära med någon. Så alltså, inte vet jag nu att om det egentligen är ett så bra tips, men så där kanske det kan ge en känsla av... Att man lite har koll, lite samma sak som att man går och kollar på den här skolan. Så kolla vem som kommer att vara på din klass. Eller liksom kolla att känner du någon som känner någon. Och sen kan man ju, för den här flickan har ju ändå kompisar. Så säkert har ni nu något gemensamma bekanta. Liksom. Jag har gjort det här, alltså helt. Ja, speciellt om man liksom bara hålls i samma stad. Om man nu inte flyttar land, okej, då hade jag ingen att fråga. Att känner du den här personen, att hur är den? Men om du liksom hålls i samma stad och lite i samma kretsar, så nu vet man ju alltid någon. Och sen kan du också tänka att men, den här personen har typ samma intressen som jag, vet jag. Så kanske den här potentiellt skulle kunna bli liksom en kompis. Och här säger hon ju också att hon gillar att rita. Mm.
så kanske det kan vara liksom ett helt konkret tips att gilla någon annan på din klass att rita eller någon annan där i din nya skola eller liksom de du skulle vilja bli kompisar med. Inte vet jag, hade du så med när du var på högstadiet? Hur gammal tror du alltså att jag är? Nej, inte vet jag. nej, men alltså... Facebook fanns. Okej, okay, ja. No, men alltså användes det liksom... ni använde det säkert. Det kom kanske då när jag var på 20. Men alltså min poäng var bara den. Det användes Facebook. Man skrev liksom på varandras... Det här, jag låter nu som en, alltså som en boomer. Man skrev på varandras väggar. Hänga du på rasten? Ja, alltså senare. På riktigt. Alltså, om du skulle gå och scrolla nu på min Facebook skulle du hitta sådär. Det var jätteroligt på bildkonsten idag. Och sen en massa hjärta. Exakt. Ska vi hänga efter skolan? Ja. Men man textade alltså också. Det fanns alltså mobiltelefoner. Okej. Okay. Ja. Alltså ni använde inte sådana liksom datorer som var så här stora. Nej, vi hackade inte heller bokstäver i stenblock och kastade dem på varandra. Röksignaler? Kanske, men inte sådana som var medvetna. Ja. Men i alla fall, min poäng var den att inte det är liksom hela världen. Liksom, fast man inte fysiskt skulle vara på samma plats. Att nu kan man ju liksom sätta ett meddelande. Att hej, att vill du gå tillsammans till skolan imorgon? Eller vill du liksom göra det här efter skolan? Eller liksom man har ju... Eller sådär. Jag tror att det på ett sätt... Jo, det är jätteskrämmande och det är helt sant. Och nu är det ju liksom obekvämt att måste få i en ny situation där man inte kanske har någon jag vänner. Man skulle jättegärna vilja ha, men vad är riktigt hur man ska göra. Så ingen annan vet heller. Nej, antagligen. Det är just det. Det är liksom, man kan på något sätt tänka... Jag brukar tänka sådär, vet du, att om jag är jättespänd över någon situation. Mm. Till exempel alltså idag på morgonen så var jag sådär... Jag har ingen aning vad jag ska göra. Men sen tänkte jag att inte har man det heller. Så det är liksom sådär allmänt i livet eller i den här podden. Men så det är liksom att alla som kommer dit på den första dagen, så jag lovar att de alla har liksom gått igenom den här samma känslan. Jag har gått igenom den här känslan, du har gått igenom den här känslan, dina föräldrar har gått igenom den här känslan. Det är inte liksom, det är ingen, du är inte ensam i den där situationen. Och jag pratar lite med också så här kompisar som du har gått på högstadiet och sen googlar lite. Så, bara så här liksom konkreta tips att vad ska man göra för att få nya kompisar. Och en sak som jag tyckte att var helt jättebra och som du också sa var det här att gå fram liksom till en person. Att du behöver inte bli kompis med alla genast. Du behöver inte liksom tänka på att oj nej, liksom, att alla ska komma och gilla mig och jag måste gilla alla. Utan kanske du liksom hittar en person och sen fokuserar du först på den där ena personen. Att du behöver inte sätta liksom 18 tentaklar ut till alla människor. Och bara så att jag måste nu lära känna mig alla de här 47 eleverna. Du kan om du vill, men det kan vara lite övervärdigt. Och sen om du liksom känner att det är helt omöjligt och att du skulle liksom behöva det där att någon så att säga fysiskt skuffar dig. Så du kan ju alltså också gå till en lärare och säga att hej, att vi har något grupparbete i hissan och jag tycker att Amanda verkar jätteintressant. Att skulle vi kunna få vara med Amanda i samma grupp? Exakt. Man vill inte bli neka, eller man vill inte att den andra ska... Var så där nära, inte vet jag nu. Sådär, Amanda, du är inte så intressant. Ja, men har aldrig hänt. Nej, det har kanske det har hänt. Men om någon är så där till dig, så inte vill du vara dens kompis ändå. Mm. Så tänk inte alls på det att vara liksom på negativt som dig själv, utan tänk mer på vem vill jag vara kompis med. Jep. Ja. Mm. Så lösningarna, helt så där konkret och enkelt, är att tänk inte att du måste bli vän med alla i början, utan så där liksom... Fokusera på de där några människorna som du själv tycker att är intressanta. Och inte ha stress över att du måste bli genast kompis med alla. Det kommer att ordna sig. Det kanske tar tid. Men det kommer att gå jättebra. Sen försök hitta någonting gemensamt med dina klasskompisar att tala om. Just så här, försök hitta... Kanske ni har någon gemensam hobby eller någon annan som just tycker om att rita. Eller tycker om konst eller något annat. Och försök liksom därifrån sen ta det vidare. Att när man har hittat en sak som man kan... tala om tillsammans som man tycker att det är gemensamt nice, så då brukar det nog ta sig själv vidare. Och sen så som du sa, att du kan prata med de kompisarna som du redan har, speciellt om du har äldre kompisar som har gått igenom den här, alltså som sagt, dina föräldrar, dina vårdnadshavare har säkert gått till högstadiet, så de kanske kommer ihåg någonting och be dem liksom om tips. Och kom ihåg att du antagligen inte är ensam om den här känslan, utan högst antagligen så känner de flesta helt likadant som du. Okej, men vi önskar dig lycka till på din första skolda på högstadiet, sen när det närmar sig, och till alla andra också som börjar högstadiet och är oroliga över det här. Vad ska vi snacka om nästa vecka, Amanda? Jag tror att nästa vecka så ska vi snacka om löv. Löv! Alltså inte löv, utan kärlek. Bra att du sa. Kärlek. Jag var helt redo att ta fram mina biologiböcker.
och analysera olika löv. Asp. Det är typ de jag kan. Asp och björk. Nästa vecka blir det kärlek. Yes. Tidit, tidit.